Det här inslaget presenteras av iMove.se. Abonnera på nästa nya elbilar i upp till 18 månader. Fria mil, fri service och däckbyte ingår. Facebox, en svensk laddbox med automatisk lastbalansering och minimalistisk design. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Campower, tillförlitliga och lättanvända snabbladdare för elbil, lastbil och båt. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Och jag har precis sett när de har täckt av nya Volkswagen Transporter. För det är ju transportbilarna som ska elektrifieras nu efter att personbilarna har blivit där. Och det är också det som hela den här mässan som jag är på, IEA Transportation i Hannover, handlar om. Vi kommer att prata mer om andra bilar framöver, eller transportbilar. Men nu är alltså Volkswagen Transporter en klassiker bland hantverkare i Sverige, tror jag. Det ser ut på detta sättet och vi har en något längre, 5 meter nästan exakt, Transporter. Når den så 2024. Naturligtvis med sidodörrar både här och här. Djupet på skåpet är 2,6 meter. Vi har 5,8 kubikmeter lastyta. Avståndet mellan hjulhusen är på detta hållet, det vill säga det breda hållet, är nästan 1,4 meter. Vilket de säger då gör det lättare att få in EU-pallar. Tjänstevikten 1,2 ton. Totalt sett kommer upp i 3,4 ton totalvikten på denna bilen. Inklusive den här lilla hemliga luckan. Det här vi kan smuggla vårt Lego eller vad det är vi vill göra. Gömma. På sidan har vi lite roliga saker. Vi kan släcka och tända lamporna. Vi har helelektrisk dragkrok. Titta vad de hittar på här på Volkswagen. Den är ju semi-elektrisk på alla andra elbilar som Volkswagen har släppt. Såväl som Volkswagen transportbilar på ID.Buzz. Dragvikten är 2,3 ton. Två stycken 230 volts uttag. Trevligt här bak så du kan koppla in verktyg och liknande. Det ska sägas att om vi inte har el, då har vi inte två stycken 230 volts uttag här bak. Totalt sett, tillsammans med uttaget där inne, så har de 2,3 kilowatt. Drivlinemästa, ja, vi har ju en dieselvariant. Det kommer en plug-in hybridvariant. Vi är ju mest intresserade av el. Då har vi 100 kilowatt bak, vi har 160 kilowatt bak och vi har 210 kilowatt bak. Det kommer också komma en fyrhjulsdriven variant. När vi ska ladda vår Volkswagen Transporter gör vi det med 125 kilowatt på snabbladdning eller 11 kilowatt DC. Titta, en knapp för att avbryta laddningen, va? Det är någonting vi saknar i MEB-bilarna, alltså ID.Buzz och resten av Volkswagens elbilar. Det ska ju sägas att det här är ingen besläktning alls med ID.Buzz, utan det här är en bil som är utvecklad i samarbete med Ford. Och det är faktiskt också Ford som kommer att tillverka Transporter i sina fabriker i Turkiet. Så mycket Ford-teknik, drivlinor och så vidare. Men vad gör det när vi har en Volkswagen framme i fronten? Det är inte det första samarbetet som Ford och Volkswagen har, utan även Volkswagen Amarok är till stor del Ford-teknik. Insidan. Känner vi igen oss? Ford-världen. Vi har en stor förardisplay. Tack för det. Lite annorlunda system än vad vi kanske är vana vid. Ändå lite, det beror på vad man är van vid naturligtvis. Men lite Volkswagen. Titta, Apple CarPlay eller Android Auto. Vi har rattknappar och vi känner igen dessa knappar ifrån exempelvis nya Golfen, nya Passaten. Volkswagen har tagit tillbaka knapparna, så det är inte bara att det är en Ford-historia detta. Vi har mugghållare, vi har hållare för mobilen. 12 volt, USB-C, USB-A, parkering, ventilation, körlägen. Klart att vi ska ha körlägen på vår hantverkarbil. Och så ett härligt reglage för att... Helt okej hörlurar också. Högtalare menar jag. Lite plats. Handskfack. Vi har ett 230 volts uttag precis här nere. Mellan de olika stolarna.
Dessa stolar kan vi också ta bort på det här sättet. Och då kommer vi åt vår lilla smuggellucka. Eller kanske vi kan ha en kylväska här med lite gott vatten eller någonting. Det är ju smidigt och bra. Men det här är inte den enda nyheten. Förresten, nej, det är ingen frunk i. För här har vi nämligen en transporter som är 5,4 meter lång. Den är ju betydligt längre. Det gör att vi har 9 kubikmeter på insidan. Vi har 3 meter också längd på denna längre hjulbasvarianten. Dessutom känns det ju mycket mer proportionerlig. I det här fallet så har vi också en liten annan design. Pan Americana känns ju lite mer modern ut på utsidan. Den ser likadan ut på insidan. I det här fallet så är det inte lucka utan 2 dörrar. Det slutar naturligtvis inte där. Det finns en hel del olika varianter. Och till vänster så har vi passagerarvarianten. Tänker du samma sak som jag tänker? Campervan. Eller kanske bara 9 säten. Möjligt med 3 där fram. 3 i mitten. Och 3 där bak. Och ändå plats för hela hockeylandslagets klubbor och annat. Dessutom ett härligt panoramatak i denna varianten. Och då är vi klara här ifrån Volkswagens transportmonter på IEA Transportation. Inte Mobility i det fallet. Bakom mig så har vi också en transporter pickup med dubbelhytt så att vi får plats med både passagerare fram och bak. Det kommer komma fler videor här ifrån Hannover och IEA Transportation. Så se till att prenumerera, ge gärna en tumme upp så hörs vi och syns vid nästa video. Hej! Det här inslaget presenterades av Facebox, en svensk laddbox med automatisk lastbalansering och minimalistisk design. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, tillförlitliga och lättanvända snabbladdare för elbil, lastbil och båt. iMove.se, abonnera på nästa nya elbilar i upp till 18 månader. Fria mil, fri service och däckbyte ingår.